Hej, jag heter Moa. Hej, jag heter Isabel. Och idag ska vi ta oss en titt på idrottsutbildningarna som finns på gymnasiet. Yes, häng på! Om du tränar mycket och vill satsa på en särskild idrott så kan du gå en idrottsutbildning. Då kombinerar du ett vanligt gymnasieprogram med idrotten. I Falun finns tre olika idrottsutbildningar. Riksfridrottsgymnasiet, Nationella innebandygymnasiet, där du läser tillsammans med andra från hela landet. Och dessutom en lokal idrottsutbildning. På den lokala idrottsutbildningen kan man välja mellan innebandy, fotboll, ishockey och friidrott. För idrottare i andra grenar finns en inriktning som heter människan och atleten. Platserna på Riksfridrottsgymnasiet och Nationella innebandygymnasiet är begränsade och konkurrensen är hård. Bland annat så genomförs en del fysiska tester. När man går här har man schemalagd träning och annat som är utvecklande för sin idrott. Och självklart har man fri tillgång till våra gym- och sporthallar. Det gäller att planera sin dag, se till så att man hinner med både läxor och fotbollen. Det är ju bara att planera. Alltså man tränar ju kanske på morgonen och så går man i skolan. Så kommer man hem på kvällen och så sätter man sig och pluggar det man behöver. Ja, det är inte så svårt faktiskt. Det blir mer träning eftersom att vi tränar även på skoltid och på kvällarna. Så ja. Eftersom att vi tränar mer så man blir bättre. College på Hawaii blir det nästa år. Och plugga och idrotta, kombinera även där. Ja, att gå så långt som möjligt inom innebandyn och även bli brandman. Jag tycker att det bästa är att man kan kombinera både en satsning på studier och sin idrott. Så att det handlar om att man gör en fördjupning i båda. Man får hålla på med det man tycker om först och främst. Sen så har det varit bra träning. Det blir alternativ till de träningar man har med sin förening eller med sin klubb. Där får man kanske mer fokus på det individuella. Framförallt tänka på att försöka få så bra betyg som möjligt så att man kan komma in på det program man vill komma in på. Och sen tänka till om man är motiverad att träna ishockey så pass mycket som man gör här. Man ska tänka på att idrottsutbildningarna är ju en fördjupning inom sin gren. Så att man ska ju vara aktiv inom en förening och vara satsande och tävla inom sin idrott. Och sen att det är en satsning på både studier och idrott, tycker jag också. Och sen att man kan kombinera det med 15 olika program. Det tror jag faktiskt att vi är ensamma om i Sverige. Det är väl att de är specificerade på sin gren. Då. Så det är väl det som är bra med det. Yes, då har vi kollat in idrottsutbildningarna. Vad tyckte du? Jag tycker det är jättebra, för man kan verkligen satsa på den grenen man vill och samtidigt kombinera det med sina studier. Verkligen. Jätteroligt. Ja. Ha det!